sidan, och då säger ju regelverket där att man kallar av spelarna. Ni kanske hörde smällen där precis inledningsvis av den första halvleken. Regelverket då, så kallar man av spelarna, och då kom också en tredje smäll. Och då får vi se vad som händer där, vad matchdelegaten säger, om det blir ett matchmöte, att spelarna kallas in då i spelargången, eller om man avvaktar och ser situationen. Men det ser ut som att spelarna kommer att få kliva in i träningsrummen, och ni hör att det fortsätter smälla. Men med så här många smällar på kort tid kommer det ju inte som någon överraskning att det blir då ett matchmöte och att spelarna alltså kallas in i omklädningsrummet. Vi lämnar över till er, Karin, så länge. Ja, vi har sett det förut och nu händer det igen. Adam Ladebäck får ta ut spelarna och nu kastas in bengaler också nere på planen. Det skapar enorm irritation. Och bangersen kommer då från andra hållet, så ja, det är en stor... Om man får inte vika ner sig, och när de börjar kastas bengaler, då är man farligt på det och snett på det. Och de här killarna, det går inte att vika ner sig, känner de liksom. Och då har man kommit till en farlig situation. Det tråkiga är att det kommer att bli mer inskränkningar. Det kommer att bli färre på läktarna. Det kommer att bli ståplats som kryms igen. Alltså det kommer bara att slå mot fotbollen och den stämning som vi har. Alltså att det här är ju... Det här är faktiskt otroligt sorgligt. Någon som springer in. Det är flera som springer in. Det är ett antal personer inne och det är fullt. Säkerhetspådrag som tar hand om de här. Som springer in på planen. Ja, det är 3-4 stycken från läktarhåll som springer in på planen. Och oklart vad de var på väg att göra. Säkerhetspersonal snabbt på plats och har tagit hand om alla de här. Springer ner folk på vägen fram. Och snabbt agerat utav säkerhetspersonalen. Men 3-4 stycken planstormare på väg in och framåt i full fart. Men de stoppas allihopa. Ja, det här var ju en udda halvtidsintervju. Håller undan och till slut kommer den där frisparkssignalen. Och guidesklacken är helt... vansinnig, och det kommer in saker också. Ja. Ja, krona på Tobbe Teckning. När ölmuggar och ölflaskor haglar in.